Plot. Kör. Kvickast från början, nummer 3, Fetlock Joint, som tar hand om ledningen före nummer 1, Nyra Sida, och 2, Revelation. Sedan en liten lucka till 5, Philomenia, 4, Monster Freak. Per Nordström ut som första häst i andra spår och fram som andra häst här bakom nummer 3, Fetlock Joint. Lite strul i volten för favoriten Fetlock Joint, men när man vände upp, ja, då tog han tunn på ett bra sätt och stack direkt till ledningen. Nu är det då Revelation som kom upp på ledarens utsida. Galopp längre ner för nummer 4, Monster Freak. Ur den första kurvan, nummer 3, Fetlock Joint i ledningen. Första häst i andra spår, 2, Revelation, där bakom 1, Nyras Ida. Och så en liten lucka till 5, Philomenia. 500 meter, 1,18,5. När vi börjar sista varvet så är det nummer 3, Fetlock Joint, som leder med 2, Revelation på utsidan. Där bakom 1, Nyras Ida. Och så en liten bit bakom då nummer 5, Philomenia. Lär väl inte hända så mycket den närmaste hundratalet meterna. Thomas Urba sitter och bestämmer fram i ledningen och Per Nordström lär väl öka farten successivt på utsidan med då Revelation, som han lät nyfiken på inför kvällens lopp då med alltså nummer 2, Revelation. Nummer 3, Fetlock Joint. Längden före 2, Revelation. Hästarna strax kommer fram till 1000 meter som då öppnats efter en 16,9. Tredje häst är nummer 1, Nyra Sida, och som fjärde är det nummer 5, Philomenia. På väg in i sista kurvan, nummer 3, Fetlock Joint före 2, Revelation. Lite bättre tempo redan nu. Vi ser att Nyra Sida nummer 1 har problem att följa med och att Revelation går ner i ledarens rygg. Så att nu är det full fart fram i ledningen på Fetlock Joint, häst nummer 3 med Thomas Urberg. Som inte har skakat av sig nummer 2, Revelation. Hästarna strax kommer in på upploppet, utan det handlar om nummer 3, Fetlock Joint, och 2, Revelation, som kommer fram på utsidan. Längre ner till 5, Philomenia, fram som tredje häst. 3, Fetlock Joint eller 2, Revelation? Fetlock Joint fortfarande med grepp och Revelation på den utsidan, men vi ser ut som att Thomas Urberg har kontroll på händelserna bakom nummer 3, Fetlock Joint. Nummer 3, Fetlock Joint, vinner kvällens första race. Kvällens första vinnare på Jägersro heter Fetlock Joint och tränas av Peter Söndergård. Thomas Urberg, segerkurs, grattis. Tack så mycket. Säger du om det här racet? Ja, det var svårast, var nästan att volta. Såg lite krångligt ut innan loppet. Det var lite krångligt, han blev lite stressad och så, men sen gick han ju felfritt och gick bra iväg, så att sen kändes det ganska bra hela vägen. Hade du koll på Per, tyckte du, loppet igenom? Ja, vi körde rätt så halvtufft hela vägen, eller sista varvet i alla fall, och ja, jag hade lite koll på han, det hade jag. Mm. Det blev väl bra slutbetyg på det här? Ja, bra prestation om båda de två första. Kort om dina två V86-hästar där, Hurricane River och Twinkle Face, som du i sig inte tränar själv, men du har väl hygglig koll på dem? Twinkle Face vet jag är bra häst, och det är Hurricane River också, väldigt bra häst. Bakspår på 1600 kanske, och bra sprinters där framme, men vi får försöka. Twinkle Face, har du bra läge där? Absolut. Grattis, Thomas, en bra inledning på kvällen. Tack så mycket. Jag byter ett ord med Peter också, som står här borta. Grattis! Tack! Fin tvåring du presenterar. Ja, tack. Det var riktigt fint idag. Det var dejligt. Och rutinerad också av de här. Han gjort flest starter innan loppet. Jo, men jag syns nog egentligen att de tidigare starterna har gjort, har den presterat fint och varit stark. Så jag var godt tilfreds i dag. Var du konfident när Thomas kom till ledningen? Ja, den er nu lidt urutineret nu, så jeg var spændt på, om den kunne holde koncentrationen hele vejen rundt. Herligt. Stort grattis. Ja, tak. Peter Søndergaard, Thomas Urberg og Fetlock Joint. Vi har kveldens første vinnare på Jägersro.